1833 eller 1437? Tar Adar. Jag vet inte. Ha. Rött just nu. Ja. 2,5 minuter. Till sekunder. Som vi har sagt, minuter är större än sekunder, så vi ska på väg till höger. De multiplicerar vi det med 60. Så har vi 60, 120 plus 30. 150 sekunder. B. 60 gånger 2 är 120 plus 30 minuter är 0,5 då. B. 15 minuter. Till timme den här gången. Och det här är mindre. Vi är på väg till större enhet, så måste vi dividera. Förkortar vi det, så har vi en fjärdedel, eller 0,25. Är du säker? Är det 15? Ja. C. 0,4 timme till minuter. Vi är på väg till mindre enhet, så måste vi multiplicera. Samma sak som vi har gjort det. Större, mindre, då multiplicerade vi. Så har vi 60 multiplicerat med 0,4. Där 60 multiplicerat med 4 är 240. Men vi har en decimal, så har vi 24. Då har vi 24 minuter. D är 12 minuter. Till timme. Så vi är från mindre till större, så vi måste dividera. Så 12 genom 60, eller dividera det med 60. Då kanske kan vi använda, kan vi använda 12 gånger 5. Ja, precis. Vi använder, om ni kan inte se att det är 12, så kan ni börja med 4. Så får ni 3 där och 15 där. Sen 3 igen, 3 igen. Det är en femtedel. Eller 0,20. 0,20 timme. 0,20.